Hallå, hallå! Vi ska fortsätta med vår lilla Facebook- och YouTube-utbildning. Idag ska vi prata om lön. Vi har varit inne lite på det med företagsekonomi, men vi har inte just gått in på hela kostnaden när det kommer till lön. Det vi ska prata om är just nu då, vad har du för grundlön? Vad är arbetsgivaravgiften, semesterersättning, pension och vad blir den totala kostnaden för företaget för att jag ska kunna få en lön? Oavsett om du är företagare eller anställd så är du fortfarande anställd. Den som leder företaget är anställd och måste också räkna ut sin lön på precis samma premisser som du har din lön. Och den företagaren är ju precis som du är egentligen anställd av företaget. Företaget är ju en egen juridisk person. Men i alla fall, vi ska ju välja en grundlön. Det vi valde just nu, det är 33 000 kronor och det är egentligen mest för att det är en standardlön nästan i dagens läge på en hantverkstjänst. Sen givetvis finns det väldigt många människor som tjänar mindre pengar och det finns människor som tjänar mer pengar. Men helt enkelt, vi valde en grundlön på 33 000. På en grundlön på 33 000 så ska vi räkna ut en arbetsgivaravgift. Det är ju nästan 33%, alltså det är nästan en tredjedel. Och på det sättet så kan vi ju egentligen lite redan där känna vilka typer av pengar det är. Det är 10 368 kronor som är arbetsgivaravgiften, om du räknar ut det. Sen har vi en pension här borta som är 4,4%. Vi har tagit en pensionspeng som vi har. Och därför det är ju lite reglerat enligt avtal, kanske byggnads, handels, ja, det är olika installationsavtal, det är olika avtal mellan fackföreningar och arbetsgivarföreningar. Nu valde vi en pension på 4,4% för det var enkelt att välja. Och den pensionen då blir 1452 kronor. Det man gör då är att man räknar 4,4% på din grundlön. Nu ska vi också räkna ut en semesterersättning, för det har vi alla. Men semesterersättningen är inte bara någonting du bara kan säga att det här, så här är det i månaden. Den måste man faktiskt räkna ut. Och då har vi gjort en liten tabell här för att det ska vara enkelt att följa med. 33 000 kronor i månaden, grundlön. 11 månader, varför är det 11 månader? Jo, det är ju så att det är ju 12 månader per år. Men den månaden som vi har semester får vi ju ingen semesterersättning. Så därför är det 11 och inte 12. 11 månader, 12% är ersättningen, så därför blir det 0,12. Och då har vi en summa här borta som blir 43 560 kronor. Eftersom vi inte är intresserade av att veta vad det blir på en årsbasis, för vi är ju intresserade av att veta vad det gör varje månad, så är vi ju intresserade av att dela det med 12 då, vad kostar det per månad? Och det är 3 630 kronor. 3630 kronor och vi ska ju skriva 33 000 här också. Då har vi ju en totalkostnad här borta som blir 48 450 kronor. Så om du ska få ut en grundlön innan skatt som anställd, oavsett om du är företagsledare eller om du är en anställd, så behöver du betala arbetsgivaravgift på 10 368, en semesterersättning på 3 630, en pension på 1 452 och det blir 48 450 kronor. Det är ju ganska, alltså det är ju 15 450 kronor till som företaget ska betala för att du ska kunna ta ut den lönen. Det är en ganska stor summa får man ändå säga. Det är ju nästan paritet med 50% av detta beloppet. Det blir ju inte det riktigt. Men räknar man på lön så brukar man säga att det är ungefär 50% till. Det är lite över, det är lite högt, det är lite mindre. Men någonstans i den regionen är det. Det är väldigt lätt att göra en huvudräkning. Men då är du, det här är ju en anställd. Det säger hur många är ni på jobbet? Är ni 10 styckna? Lägg på en nolla. Du är uppe på en halv miljon som ska betalas ut varje månad. Och då förstår du att det är ju ganska, de pengarna ska ju ut, projekterna ska ju ihop. Varorna ska ju säljas, lagret ska packas, grejerna ska ju, alltså det är ganska mycket pengar som det rör sig om, helst om du börjar bli några anställda, det är ganska stora pengar det rör sig om ganska fort. Och det har ju företaget som du arbetar hand om. Det vi snabbt ska också gå in på förutom detta, det är att många gånger så vill vi ofta ta en löneökning. Vi tycker ju att givetvis ska vi ju höja våran lön. Och det är ju inga konstigheter med det tycker vi. Vi tycker så här just nu att
Jag har varit väldigt bra, jag har verkligen gått i bräsch för företaget. Jag jobbar hårdare och mer än alla andra, så jag tycker jag ska ha en löneökning på 2000 kronor. Det tycker jag att jag är värd, jag har visat framfötterna så mycket. Då har vi en arbetsgivaravgift på 628 kronor på den. Vi har en semesterersättning på 220 och vi har en pension på 88 kronor och det blir 2936 kronor. Det är nästan 50% som du ser av den summan. 50% är en tusenlapp, det är nästan en tusenlapp till. Då kostar alltså det dig, eller det är dig som företagare då, 3000 kronor kan man nästan i princip säga. Men det här är ju fortfarande bara summor som man tar inte på dem så, för att det är ju de här summorna, det har lite när man betalar ut pengar och så här göra. De här pengarna kommer ju alltid den 11:e månaden efter. Men det ska vi inte gå in på. Det vi ska gå in på är ju givetvis att den här summan som är här som du har i lön, den ska ju du även betala skatt för som privatperson. Du blir ju privatperson och du har fått de pengarna givetvis. När de har lämnat företagskonto så går det till dig som privatperson. Och då ska du även skatta för detta. Vi har ju då en ganska stor skattbild i Sverige på gott och ont. Men som sagt, det är tufft ibland. Och sen får du ändå tänka på att ibland så är det sjukdomar. En veckas sjukdom. Då kan man ju snabbt göra en uträkning. Visst, det är en karensdag, men det är ändå 4 dagar som företagen ska betala där det inte kommer in några pengar. Så att ibland så känner man att det kan vara lite hårt ibland mot företagare och att man tycker att företagarna tar så himla mycket. Men vi har bra rättigheter i Sverige, och det kostar även pengar. Och med det sagt så får jag nog säga ha en förbannat trevlig dag. Ha det gott!